Shoot. Varmt välkomna till 2014 års upplaga av Polka mig här. Som alltid, polka omoerte. Polka eller döden. Nu har vi även satt fet jävla kolbarsmet på 4 kilo på kylning. Så att det är bara polkagriser i år. Nu ska vi ta och kicka igång det här med öget igen som vanligt. Tare. Ja, efter omstart av den här jävla äppelprodukten så är det tåt igen här med 1 kilo socker. Redo? Återigen. Det välbekanta ljudet. Kommer kvälls. Kiss. Kiss. Vad sätter du på nu, Rama? Det är förhoppning att få igång den här hellen. Så jag kan gå in i bostadläget. Vad för jävla skit. Krävs någon jävla ingenjörsexamen för att få igång nu? Måste jag ta fram pesen? Jaha, det var lockt där. Ja. Ja, vi måste starta om spisen då. Ja, efter att ha ringt upp vdn på Huskvarna för att ta reda på hur deras hårdvara fungerar så kan vi nu gå in i Bosta-modet nu. Som alltid har vi det som är viktigt. Blömde dock singelmalten i år, men vi jobbar med lite Bacardi. Fajtade budget i år. Ruben har rasat. Och lagen står på spisen. Det greppet kring våran Bacardi. Jag smöt en handska med billigt margarin. Går. Går. Tempan där nu. Oh boy. 104. 105. Stiger. Jag har inte så mycket. Som vanligt kommer jag jobba med den röda smeten. Rama med den vita. Nu vill jag ha... Mamma. Jag har 42. Ja, men då är det klart. Nej, men det var det du sa. Ja. Ja, jag har det. Han är inte ta nu då. Han är uppe 142 innan det helt utan. Kör nu! Ja, jag är på. Förlangar byttan hit bort till mig då. Skojla. Mm. Ja, lite till pappa nu. Färgen. Nu är det för fan klart. Färgen med pojken nu. Färga färgen. Nu är det för fan klart. Färgen med pojken nu. Vad gjorde vi med den här röda jäveln i fjol? Den kommer ju bara fastna här nere som en jävla klump. Klister? Som blev för varm? Kolla på. Ja, du ser.
Ja. Nästa så jag hinner göra så här. Som ett brunöga. Håll den där. Hålla ställ där varmt. Hålla ställ där varmt. Hålla. Rök du upp? Ja, vänta. Sen håll den här igen. Det kylsar ju. Nej, jag vet. Lugn. Lätt med polka nu. Ja, vi ska blåsa karamell nästa år. Som glasblåsa. Ja, jag har sett någon farbror göra en sval. Jag tror att vi ska nöja oss. Ja. Ska vi göra en lång röd? Vi ska göra en enda lång jävel. Men om du fixar till två röda bitar. Ja, men du gör en lång och så delar man den här på hälften. Nej, vi ska ha... Man delar den röda på hälften. Ja, men du ska ju lägga två streck röda på den här. Ja, då måste du dela den här på hälften. Ja. Så lägger ena halvan på ovansidan och den andra på hälften. Exakt. Så smakar det samma folk. Åh. Den där är ju waste. Den där är borta. Den är ju fobar. Du är det. Tror jag vet. Nej nu! Lugn! Den där är borta nu va? Du är det? Ja, vet. Jag vet. Den andra. Rulla nu Johan. Stångar. Kolla, det här blir fint. Vad ska du inte leda skärbräden att göra? Du glider i sina händer. Eller må jag ha dem för det varma? Ja, du glider ju bara. Du har väl den inte på någon varm? Det där kan man inte servera. Snart, Maggie. Det är bara kasta, Lars. Nej, jag gör inte det, Lars. Ja, men är det röda? Är det inte den röda? Det skets ju här då. Om vi har handlat lite längre kanske. Du måste ge någon slags tecken när du blir igång. Jag kan inte förhålla iPaden, jag är igång. Då är det dags för kolbas. Ja. Ska på med lite fjälster här nu på korvhornet. Sen ska vi stoppa korven. Sen ska vi äta korven.
Tack. Jag jobbar ju precis som en klassisk förhud. Dra skinnet bakåt. Dubbelfattning. Här är det ju viktigt att inte fula så mycket. Halsväller, va? Ja, men om man drar knyten så blir det ju fullare. Sista. Ja, då ägnar vi oss åt koprofili här. Om någon inte vet vad det är får man väl googla. Karven! Ja, nu gör vi middag till 4 personer. Uppriktigt sagt. Det är viktigt att hålla energinivåerna. Oroligt. Huruvida det kommer räcka eller inte. Twist and shout. Shake it, baby. Man vill ha en jämn tjocklek på korven. Vissa korvar får man jobba lite med. Tjänster och gentjänster ska inte vara med i alla reklam. Ja, det var åt helvete.